Från skaparna av Orcherna kommer, kommer ett live för hela familjen. Orcherna kommer två, människorna kommer. Förde sig i projekt Lazarus med något av det bästa jag hört i liveväg och sa vi är projektet som säger ja. Orcherna kommer är projektet som inte säger ja. Vi säger jajamän! Orcherna kommer ett kort sandråde live som går av stapeln i slutet på april i Norrtälje. Det är livet som håller vad det lovar. Det är livet som inte kostar nästan någonting. Och det är livet där du får möjlighet att kombinera Boffer, Orcher och Banjo. Jag har några kritikerröster till er från Orcherna kommer, ja Orcherna kommer ett, det var bara ett än så länge. Har man inte boffrat Orcher till banjokampanjemang har man inte boffrat Orcher på riktigt. Joakim, 27 år. Och när är nästa Orcherna kommer? Julia, 12 år. Vi har även redan en kritikerröst om Orcherna kommer 2, så efterlänkat är det. Och det är, varför missar jag Orcherna kommer 2? Sad face. Siri, typ 25 år. Var inte som Siri, kom på Orcherna kommer, människorna kommer. Kom du också. Kom på vårt live. Kom så det går. Stäcka hit oss på Facebook. Vi har ingen hemsida. Orcherna kommer, utropstecken, Facebook. Kom ni också. De är nästan här.